i Stockholms stolthet. Vi lever ett års år av glädje, sång och drömmar. Högst håller vi för dig. Men vi var ju förvarnade att Linköping är i en bra trend. De har vunnit 4 raka matcher och bland annat vunnit mot de 2 bästa lagen. 5-2 borta mot Skellefteå och 5-0 hemma mot Frölunda. Så att vi var förberedda på exakt vad som krävdes idag för att vi skulle kunna ha en chans att vinna. Vi kommer också ut i första perioden och gör en riktigt bra första period tycker jag. Och har den energin som vi hade pratat om att vi måste ha. Och första perioden är väldigt bra för våran del. Däremot så andra perioden så är det inte lika bra. Vi kommer inte upp med samma intensitet och Linköping tycker jag är bättre i den perioden. Tredje så tycker jag ändå att vi hittar en bättre energi igen och vi... tycker jag ändå har skapat så pass många chanser så att vi ska kunna vinna den här på ordinarie tid. Nu blir det på straffa, men vi tar det med. Ja, vi har många bra killar som trycker på underifrån. Vi har en bra ungdomsverksamhet, juniorverksamhet och fina killar som kommer upp och bidrar nu när vi har lite skador och så vidare, avstängningar, så att det känns tryggt inför framtiden. Jag kommer upp från J20, har varit utlånad till Almtuna i 38 matcher tror jag det är. Och så fick jag komma tillbaka hit på Järnkommunens dag och så har jag varit här sedan dess och det tycker jag är skitroligt. Man njuter varje sekund man får spela ute på Hovet. Inför fansen och så det tycker jag är skitkul. Periodet så vi rullade på rätt mycket med 4 kedjor så vi kom in en bra rytm, både hela laget. Och sen tycker jag vi sätter fast dem i pressen och vi får fast dem riktigt bra i första perioden. Och sen och så får vi göra ett mål också, Lundberg sätter den fint. Sen i andra så kommer vi ner lite, vi slutar åka skridskor, vi fullföljer inte närkamperna. Och så släpper vi in dem i matchen. Ta någon utvisning där, lite onödigt kanske. Och sen tredje tycker jag vi höjer oss igen som det var i första perioden. Och spelar riktigt bra. Går ner oss lite stundtals men annars så fullföljer vi riktigt bra tredje perioden. Sen är det synd att de får in den i PP där i slutet när det är 4 minuter kvar tror jag. Men annars tycker jag vi gör en bra match. Men vi är väl i den processen som jag önskar egentligen. Vi tar steg hela tiden och vi försöker att bli mer konsekventa i det vi gör. Vi vet att det kommer att ta tid, eller det har tagit tid och det kommer att ta tid att hitta det här perfekta. Men det är det vi strävar efter, att få det här så optimalt som det överhuvudtaget går. Och det, jag tycker vi är på väg och det känns bra. Det kan man sammanfatta med. Vi har 4 matcher kvar innan det blir ett break. Och vi ska försöka göra riktigt bra 4 matcher här och verkligen krämma ut det sista för att egentligen lägga beslag på den här topp 6-placeringen som vi innehar just nu. Så att, det känns bra.